Hei och välkomna till Minecraft för andra gången. Och den här gången har vi skapat en helt ny server där vi tänkte bygga lite och spela in typ som online-avsnitt. Yes, yes. Mm. Så skinsen funkar inte av någon anledning nu också. Steve. David. Så vi kom precis in på det här och vi det vi såg när vi kom in var en village precis bredvid oss. Ja, men det är inte vad vi kommer börja med. Jag går till skogen där borta och hugger träd. Hugga träd. A new beginning. Vi kommer inte radera den andra server. Den är kvar på min externa hårddisk här. Så bra inpackad och bra. Den ettoservern hade jävla massa lagg av någon anledning också. Ja, den är, kanske för att den är så stor, men liksom, här har jag 150 FPS, på den andra hade jag kanske 40-30. Så, och ni kanske gör lite lagg nu också. Eller, eko. Ni gör lagg, just det. Ja. Min träd! Nej, men ditt träd. Jajajaj. Vi bygger varsina hus och så också. Vi tänkte bygga en liten stad. Stad. Varför gör vi inte yxa? Jag vet inte. Och förresten så några vi kan lita på är ju Blastan och Adma som var inne på servern. Julken. Och Julken. Ni tre är whitelistade till den här servern. Skriv i kommentarerna så skickar vi ett PM om IP:t. Jag tänkte göra en sådan som mycket sam. Jag tänkte göra ett svärd och gå och slakta lite kor. Bara att det är vatten här, det är det jobbiga. Stenåldern då. Haha. Är monster på? Jag tror det. Oh, jag ska bara ändra texture pack. Jag kör med default. Vi ska köra med Ettos texture packet. 'Cause this is the new Ettos server. Ettos 1.2. Skaffa lite kol. Men vi delar inte på saker. I början kan vi väl göra i snåla jäkel. Nej, då får inte du allt kött, jag tar det. Snyft. Men vi måste ju... Vi delar inte på saker. Ja, vi delar då. Vänta, var är du? Där. Nere i min lilla, mitt lilla hål. Bara första natten eller någonting. Och djungel där borta också. Och sen var det snöberg om det borta. Åh, ägg. Exception. Can you make an oven eller? Yes. Jag har inte MC-patchat skiten så. Är du? Har du kol? Hej. Then I will have to make one. I have stone tools. I don't have that. Chicken. Chicken McNuggets. Var ska vi grunda oss byn då? Staden. Byn. Inte allt för långt härifrån tycker jag. Jag tycker nästan här ute på den platta ytan där. Jag går dit och checkar lite. Do it. Har du sten till mig med?
Vi har bara fyra. Vart är din lilla håla? Här nere. Ja. Eller vart gjorde du den? Jag täppte för igen. Det är ju berg av sand. Det här blir säkert jättebra. Ja, men vi bygger det här då. Här borta bygger vi. Det tycker jag att... Bara du får nog plantera lite mer skog först. Så skulle vi det. Get some stone. Så jävla iPaden. Först du spelade upp någonting på datorn och bara... Vart bygger du? Jag vet inte. Där borta är skogen i alla fall. Jag hoppade och skulle sätta ut ett block under mig när det var en dörr där. Bra. Vi får göra någonting med de där NPC:erna sen. Ja. Vi behöver gå ner den ravinen som var där borta. Jag har slut på tre. Det är nästan jag med. Så ja, vi kommer ta in mer spelare på den här servern, men inte vem som helst, verkligen inte. Så köta inte om att du måste komma in på den här. Nej. I så fall tar vi in en och en och kollar till den i några dagar. Nu ser vi om jag kan hitta den. Du bygger i utkanten eller någon. Där. Där är du ju. Fint! Fin skog du kommer få här. En oven. Some food. Mörkt! Är det inte. Fuck! Lur! Ja, jag kom på det. Vad? Vad kom du på? Att jag skulle... behålla lite wood. Till? Cool. Jag kan hugga lite jag med. Kan grilla med min trä pickaxe. Men eftersom den är halvt skadad, kommer inte den? Jag vet inte. Det räckte för en woodbeater.
Hade du kol? Va? Hade du kol? Jag hade lite i ugnen. Men det var ju inget kvar för jag gjorde en fackla och sen tog resten slut. Jag går nästan ner alla träd som är här nu. Men så vi går ner den ravinen typ när det är natt ute eller? Nej. Vi är inte förberedda för det. Jo då. Det blir natt, känner jag. Kom hit då. Så bara ta det här trä. Måste hitta på något namn till den här serien. Ettos. Skriv gärna vad ni tycker för namn. Något bra namn. Om ni kommer på något bra. Jag har samlat säpling och lite äpplen just nu. Det känns faktiskt som lite monster jag är på. Men då spånar vi den. Oj, nu tog jag screenshot. Känns som borde ut, men... Ja, ja. Kan döda dig, lilla kyckling. Vi skulle behöva tre iron, så vi kan klippa. Okej, det såg en zombie. Det kommer bli svårt att dela på det sen. Det är några viktiga saker. Bara tre som är viktiga. Men för att inte vara helt rastlös så ska vi göra en mine neråt eller? Jag ska göra spad. Jag ska nog göra en två pickaxes till eller någonting. Så du har två till eller? En till. Vad ser du om jag inte kan scrolla eller? Så man kan ju bara täcka det. Oh, cool. Nice. Min nejpe. Och så nära som möjligt. I have no torches left. Nu gräver du en för lågt. Ja, men då tar du det sista. Så viktigt. Torches. Samla på fel ställe. Oj. Snälla, hitta en grotta, hitta en grotta. Oj. Slår du i bakhuvudet med pickaxen, det går säkert bra. Bara hugger till dig så här. Blir ett jack. Ja, det läker. Ät lite kött på då. Ja, just det. Ät en kyckling så växer köttet ut. Bara... Benet och allting bara... Nej, jag måste äta bone. Vart är vi? Vi är på 41, kära. En bit kvar. Diamonds! Kan inte du ta den och den? Ja. Ah! Det är lava här! Slå mig inte. På den här nivån? Eller hur? What the fuck? What? Var är diamanterna nu då? Ja, just det. Jaha, det var bara ett litet lavarum. Neråt går inte åt det, håller du inte längre? Då får vi svänga här. Jag vill inte springa rakt ut här sen. Nej, därför gör vi så.
Här var inget. Så. Jag tappar för. Ner med dig. Spötter dig med spaden. I magen också. Tappar andan. Sätt in ur ett dag. Hur ser jag vet det? Kolla upp. Ja, så jag ska kolla upp för den här trappan här. Nu stänger du av micken. Va? Nej. Nu lagar du på Skype. Tur att inte du gör det för mig då. Cool. Båda tar den. Fortsätter du bara ner. Nu förvirrar du mig. Men gräv neråt bara. Jag fixar kolen. Här då. Kommer vara som en sån här gruvarbetare i Kina, inte se dagsljus på typ en vecka. Oj, där. Och där. Så perfekt. Hur långt ner är vi nu då? Nu är vi på 20. Okej, det är nog ingen grott här. Jo. Då var ljuset bra. Guld! Men du kan inte ta med den. Tyckte det ser ut som bedrock. Tycker jag hör lava. Nej då. Men. Det var sista torchen. Vi är nere i bedrock nu. Iron! Längst ner också! Bedrock! Måste gräva hela vägen ner till bedrock för att hitta två iron. Totally worth it! Not. Åh, iron! In iron. Varför går du längre ner? Jag tar längst ner. Men... jag börjar hoppa uppåt. Skutta! Vi gräver neråt åt andra hållet, eller? Men vi har råd med en pickaxe nu. Så vi kan ta guld. Men går det upp och fixa ändå, fortsätter jag neråt. Men det är säkert dog nu, så vi kan gå ut nu. Sätt till den där. Fast jag har ingen tårtis kvar. Så jag kan inte göra någonting, inte så mycket. Ja, jag hänger med upp så. Fortfarande något. Kom ner med torches då. Okej, nu kan nog inte ni se så himla mycket, men det är lite kol där bara. Nu. Snart. Det blir dag. Ja, jag kommer upp då. Vad grillar du? Inget. Du grillar iron.
Jag vill inte gå ut där för det är creepers som skiter. Spindel på taket säkert. In i lådan med allt bös. Run, bitch! Run! Japp, det var spindlar på taket. Jag tar honom in. Monster Hunter, yeah. Akta creepern. Men vad tror du? Han ville bada. Teamwork, yay. Döda spindeln, så vi kan fiska. Varför ska vi fiska för? Det är bra. Pil. Jag tyckte jag läste att de skulle förbättra någonting med fiskningen. Så det skulle vara roligare att göra. Här är vår lilla pool, den ska vi förbättra. Men nu kan ju du börja bygga ett eget hus. Ska du ha det lilla ruttna huset? Jag ska bygga ut det. Men så måste det vara sten under också. Ta hälften av alla resurser. Ja, jag ska bara fixa till det här. Vad då? Det var fint. Aj, insjö. Titta vad fint. Jävligt djup och så liten. Ja. Har du tagit hälften eller? Nej. Hur mycket kött har du? 6 stycken. Ja, nu är jag 6 stycken. Hälften trä. Hälften är den. Resten trä dit. Hälften det. Men det är walkman som är min, för du har ju en. Hälften det trät. Säpligt skiter vi. Kol. Hälften kol. Lite sten. Vi kan få tåka den. Vi kan göra varsin hjälm. Det skulle ta 10 och lära oss åka en, inte ut. Yay! Vart ska jag bygga mitt hus då? Du får bygga så att vi kan dra väg och så. Här nere kanske? Nej, men här kan vi bygga en hamn. Vart leder vattnet? Är det bara en liten pool eller leder ut till stora havet? Oh jädrar, iron! Det leder nog ut, för det är ju... Det är ju... Swamp där. Vad är det här inne? Här är en grotta! Oh fuck. En kol. Väldigt värt det. Ännu mer här då. Wow, här var grotta. Säg den jag i. Nej, här slutar den. Men det går säkert att bygga någonting roligt här ändå. Vi kan ju dra ut den. Jag ser ju havet där borta liksom. Bort. Det är bara att gräva bort lite land här. Pumpor! Vart? Laddat än, har inte laddat. Där inne är det monster. Jag tar en. Tack, resten kan du få. Här är det liksom hav, så vi kan bara dra bort lite land där. Alltså shit vad dåligt det laddar eller? Ska du inte hjälpa att trycka escape? Jo. Nope. Okej, okay, jag behöver gå en del trä. Varför droppar du en sten? Jag behövde inte. En sten. Ja,
Ja, vadå det? Wow. Oj. Jävla träfall vi har nere i huset. Vi gör en public mine så att jag vill inte ha en gruva i mitt hus. Ja, men den där var ju bara tillfälligt. Men det kan vi tappa igen direkt. Vart ska jag göra mitt hus? Här kan vi ha en hamn annars. Vart är det? Precis bredvid ditt hus. Nja, det vet jag inte. Jo, det är det. Jo, men jag tror jag ska använda den marken kanske. Jag tar bort det här lagret. Det är dört. Vill du hjälpa till? Inte nu. Byt till golv. Är det sand kan jag få gräva? Nej, inte det. Det finns ingen öken i närheten. Jo, där borta. Ingen öken. Vi var typ i öknen. Nej, jag lånar en ugn lite. Gjort. Måste jag spola bort allt sånt här gräs. Ja, du får en kolla mig. Iron. Här till annars kan du bygga mynt, precis. Gör det. Men så fort man spolar bort allt och sånt där. Det här kommer avsnittet bli väldigt långt. Gör det. Det får det bli. Det är bara att klippa.